Så det är fint, men nu är det inte, nu ska vi ta det mindre osåligt en stund. Vi tänkte oss
Tommy, vi ska få sjunga en låt här som heter Ragga runt från Eddie Medusa. Och du har ju också den ofantliga, gigantiska turen att Simon Lindqvist är på scen och spelar på sin guldiga kazoo. Kan vara bara absolut mest underbart vidriga instrument som finns på utbytet. Och det ska jag få spela på här nu, och det blir jättetrevligt. Yeah.
Ja visst, stort tack. Vi ska fortsätta med en melodi ifrån Amy Winehouse, The Rehab. Thank you.